Asha Tabori, MMA-nytt, står här med Fernando Flores. Först och främst, stort grattis till vinsten. Tack så mycket, tung intervju. Jag är tacksam att du intervjuade mig och tog upp att jag kan upp en viktklass. Ingen annan MMA-sida gjorde det. Så jag är väldigt tacksam att ni alltså, sa till att Fernando kliver upp en viktklass. Eftersom det är inte så många som tänkte på det. Jag slåss egentligen 61, jag är inte så tung kille. Men jag är här för att stanna och visa Sverige att jag är en kille med hjärta och kan slåss mot större pojkar också. Du visade ju minst sagt att du hade hjärta nu. Förväntar du så pass tuff match? Ja, som jag sa där borta andra intervjuet. Jag slåss mot mig själv hela tiden. Och idag var det en kamp mot mig själv. Fast var det som jag sa, Misha är mest meriterade motståndare som jag har haft enligt mig. Och idag kom åt vinsten. Jag kände när vi slogs första slagväxeln att jag fick några utdelning på mina, vissa saker. Som jag får inte in på min träning, men jag får in det på match eftersom alla vet vad jag hoppas göra. Skönt att få in vissa nya grejer och nya infallsvinklar i match. Hur kändes det att gå upp som fjärdeviktare? Som läkaren sa till mig igår, han bara, hur mycket har du tappat? Jag bara, typ 8 kilo. Han bara, va? Det är galen. Jag bara, nej. När jag fick veta att jag fick match så jag ätit så mycket så jag har fått ont i magen. Och sen har jag gått ner alla kilo igen. Så jag ligger egentligen på 70 kilo och tappar 4 kilo. Det är ingenting. Egentligen så jag kör jag i 61,2 och har egentligen längre deathperiod som jag sa till dig förut. Men det känns bra och kroppen är utvilad och det är lite tyngre grabbar som så här, men jag gillar att få slag på ansiktet. Du sa att du ville fighta sig i Asien. Hur långt därifrån tror du är nu? Jag fortsätter så att se vad som händer. Alltså jag älskar bara slåss. Och adrenalinet som kommer in och allting runt omkring. Stort grattis. Lycka till framtiden. Tack så mycket.